I den här videon tänker jag ge en fullständig lösning till uppgift 2.22 i boken ”Kemi 2”, utgiven på NA förlag. Men kolla nu inte på den här videon innan du själv har försökt lösa uppgiften! Om du bara kollar på videon och skriver av lösningen utan att själv ha tänkt till först, så lär du dig ju inte någonting. I alla fall, så här lyder uppgiften. Vid 2000 grader Celsius är jämviktskonstanten K lika med 0,097 för nedanstående reaktion. O2 i gasform plus N2 i gasform står i jämvikt med 2NO i gasform. I ett experiment uppmätte man koncentrationerna O2 är lika med 1,0 molar, N2 är lika med 1,0 molar och NO är lika med 0,22 molar i ett kärl på 1,00 kubikdecimeter. A. Visa att systemet inte är i jämvikt, och beräkna koncentrationerna syrgas, kvävgas och kvävemonoxid efter att jämvikten fått ställa in sig igen b. Vilka blir de nya koncentrationerna efter att man fört in ytterligare 0,50 mol syrgas i kärlet? Det här är en lång och bra uppgift som ger utmärkt övning på att räkna med kemiska jämvikter. Därför är det extra viktigt att du just har försökt med den själv innan du tittar på den här lösningen. När vi löser a-uppgiften, så börjar vi med att skriva upp reaktionsformen här igen, så vi har lite koll på vad det är som händer. Nu skulle vi ju börja med att visa att systemet inte är i jämvikt, så då tar vi och beräknar koncentrationskvoten Q. Och den är ju lika med koncentrationen kvävemonoxid i kvadrat genom koncentrationerna syrgas och kvävgas. De värdena hämtar vi ur uppgiften, och får att Q är lika med 0,22 molar alltsammans i kvadrat, delat med 1,0 molar gånger 1,0 molar. Det blir 0,0484, vilket är mindre än K, som vi fick reda på i uppgiften är lika med 0,097. Och eftersom Q är mindre än K, kan vi direkt säga att reaktionen kommer att gå åt höger. För att hålla ordning på hur koncentrationerna nu förändras när jämvikten ställer in sig, så gör vi en tabell här. I tabellhuvudet skriver vi in koncentrationerna syrgas, kvävgas och kvävmonoxid. Här under skriver jag ”fr”, för där ska vi ha koncentrationerna före reaktion, Sen skriver jag delta här för förändringen i koncentration, och sen ”vj” för vad koncentrationerna blir vid jämvikt. Från uppgiften fick vi reda på att koncentrationen syrgas vid start var 1,0 molar, och det var ju koncentrationen kvävgas också. Koncentrationen kvävemonoxid var 0,22 molar. Eftersom reaktionen kommer att gå åt höger, så vet vi att koncentrationen syrgas kommer att minska när jämvikten ställer in sig. Vi vet dock inte hur mycket, så därför skriver vi in ”x” här. Eftersom substansmängdsförhållandet mellan syrgas och kvävgas i reaktionsformen är 1 till 1, så vet vi att då kommer även substansmängden kvävgas att minska med x. Men! I reaktionsformen ser vi också att för varje mol syrgas och varje mol kvävgas som reagerar, så kommer det att bildas två mol kvävemonoxid. Därför kommer substansmängden kvävemonoxid att öka med 2x när jämvikten ställer in sig. För att få koncentrationerna vid jämvikt tar vi och summerar ner de här. Koncentrationen syrgas vid jämvikt blir 1,0 – x, precis som koncentrationen kvävgas och koncentrationen kvävemonoxid blir då 0,22 plus 2x. Vi kan ställa upp en ekvation med hjälp av jämviktskonstanten och lösa ut x, så vi tar och tecknar jämviktskonstanten här. K är lika med koncentrationen kvävemonoxid i kvadrat delat med koncentrationerna syrgas och kvävgas. Eftersom jämviktskonstanten K var lika med 0,097 får vi att 0,097 är lika med 0,22 plus 2x, alltsammans i kvadrat delat med 1,0 minus x gånger 1,0 minus x. Och såklart, eftersom de här två i är likadana kan vi förenkla detta till 0,22 plus 2x, alltsammans i kvadrat, genom 1,0 minus x, likaledes det, sammans i kvadrat. Nu ser du kanske direkt att det här blir en andra gradsekvation som man kan lösa genom att först tillämpa kvadreringsreglerna och sen pq-formeln. Men det är mycket enklare att istället dra roten ur både höger och vänsterledet. Då får vi så här att roten ur 0,097 är lika med roten ur hela det här uttrycket, vilket förenklas till 0,22 plus x genom 1,0 minus x. Mycket enklare att räkna. Och eftersom resultatet inte kan bli några negativa koncentrationer, så kan vi faktiskt helt strunta i rötternas negativa lösningar också. Skönt! Det är dock fortfarande lite handarbete kvar innan vi har nått vårt mål. För att lösa ut x börjar vi här med att multiplicera med nämnaren här, 1,0 – 6 på både höger och vänster sida. Då får vi att 1,0 – 6 gånger roten ur 0,097 är lika med 0,22 plus 2x. Vi fortsätter med att multiplicera in roten ur 0,097 i parentesen här till vänster. Då får vi att roten ur 0,097 minus x gånger roten ur 0,097 är lika med 0,22 plus 2x. Nu kan vi flytta över x gånger roten ur 0,097 genom att addera x gånger roten ur 0,097 till både vänster och högerledet. Då får vi att roten ur 0,097 är lika med 0,022 plus 2x plus x gånger roten ur 0,097. Nu vill vi gärna ha x ensamt på höger sidan här, så vi tar och drar ifrån 0,22 på båda sidorna. Då får vi att roten ur 0,097 minus 0,22 är lika med 2x plus x gånger roten ur 0,097. För att få x alldeles ensamt måste vi också bryta ut x ur högerledet. Då får vi att roten ur 0,097 minus 0,22 är lika med x gånger 2 plus roten ur 0,097. Nu är det bara kvar att dela 2 plus roten ur 0,097 på både höger och vänstersidan. Då får vi att roten ur 0,097 minus 0,22 Dividerat med 2 plus roten ur 0,097 är lika med x, och när man slår det på räknaren får man att det blir 0,03956317. Den här siffran behåller jag nu i räknarens minne, för vi kommer att behöva den på flera ställen längre fram. Allra först behöver vi den här för att beräkna syrekoncentrationen vid jämvikt. Men vad var nu den? Ja, om vi bläddrar tillbaka här, så ser vi att den var 1,0 minus x och det är koncentrationen kvävgas också. Koncentrationen syrgas, den är alltså lika med koncentrationen kvävgas, och den är 1,0 – x molar. Det blir alltså 1,0 – 0,03956317 molar, vilket är lika med 0,96043683 molar, eller ungefär lika med 0,96 molar. Jag sparar det här värdet med alla decimalerna i min minne nu också. Koncentrationen kvävemonoxid, då, hur blir det med den? Och återigen tar vi och kollar på vad vi gjorde här innan – jo, den blir ju 0,22 2 x Koncentrationen kvävemonoxid blir alltså 0,22 plus 2x molar, alltså 0,22 plus 2 gånger 0,03956317 molar, vilket är lika med 0,29912635 molar. Även det här värdet tar jag och sparar i mina minne innan jag avrundar det till 0,30 molar. Nu tar vi oss an B-uppgiften här också. Även här börjar man ställa upp reaktionsformen att syrgas och kvävgas står i jämvikt med två kvävemonoxidgas. Och så förstås en tabell med, så vi kan fundera ordentligt över hur koncentrationerna förändras när jämvikten ställer in sig. I den här uppgiften nu, så tillsatte man ytterligare syrgas när jämvikten ställt in sig, närmare bestämt ökade man den med 0,50 molar. Därför skriver vi in här att koncentrationen före reaktion är 0,96 någonting, plus 0,50 molar. Och ser du nu här hur jag har förkortat med de här tre punkterna här? Det är för att visa att jag har sparat alla decimalerna i min räknare, och jag använder dem i min beräkning, men jag orkar inte riktigt skriva ut dem. Samma här, koncentrationen kvävgas som vi startar med, den är ju då egentligen 0,96043683 molar, men jag skriver bara 0,96... för att spara tid och plats. Och koncentrationen kvävemonoxid, förre reaktion, den skriver jag då in att den är 0,29 och så vidare molar. Eftersom vi förde in mer syrgas i jämvikten, så kommer jämvikten att svara med att gå åt höger. Japp, det är ju Le Chateliers princip här, när vi rubbar jämvikten – vi ökar koncentrationen syrgas här – så sker det en nettoreaktion som motverkar rubbningen. Det betyder att reaktionen går åt höger, så att syrgaskoncentrationen sjunker igen. Men eftersom vi ännu inte vet hur mycket den sjunker, så skriver vi in att den minskar med x -molar, så här. Även koncentrationen kvävgas kommer då att minska med x molar, eftersom substansmängdsförhållandet mellan syrgas och kvävgas i reaktionsformeln är 1–1. till -1. Men koncentrationen kvävmonoxid den kommer då precis som tidigare att öka med 2x, eftersom det i reaktionen bildas två mol kvävemonoxid för varje mol syrgas och kvävgas som reagerar. Då får vi nu att koncentrationen syrgas vid jämvikt, den blir sammanlagt 1,46 · minus x, koncentrationen kvävgas blir 0,96 – minus x och koncentrationen kvävemonoxid vid jämvikt blir 0,29 och så vidare plus 2x. Vi tecknar återigen jämviktskonstanten K är lika med kvävemonoxidkoncentrationen i kvadrat genom koncentrationerna syrgas och kvävgas, och så ska vi använda det sambandet för att beräkna x. Jämviktskonstanten K, den är fortfarande 0,097, och den blir då här 0,029 och så vidare plus 2x, allt upphöjt till 2 dividerat med 1,46 ·· minus x gånger 0,96 någonting – x. Och nu har jag tyvärr lite dåliga nyheter till dig. Den här ekvationen kan vi inte göra något riktigt smart trick med, utan den måste förenklas och lösas med pq-formeln. Men eftersom det mest är räkning, så kan du relativt lätt lösa ekvationen i en grafritande räknare eller med hjälp av geogebra, desmos eller något liknande verktyg. Då är det också så att man kommer att få två lösningar på den här ekvationen, en där x blir negativt och en där x blir positivt. Eftersom negativa koncentrationer är helt orimligt kan vi bortse från den lösningen, det enda rimliga är att x är lika med 0,0300772. Då kan vi nu äntligen beräkna de nya jämviktskoncentrationerna. Koncentrationen syrgas blir då 1,46 .– minus 0,0300772 molar, vilket är lika med 1,43035963 molar, alltså ungefär 1,43 molar. Koncentrationen kvävgas blir 0,96 någonting minus 0,0300772 molar, vilket är lika med 09303596 molar. Det avrundar vi till 093 molar. Och så slutligen koncentrationen kvävemonoxid då, den blir 0,29 och så vidare plus 2 gånger 00300772 molar, vilket är lika med 035928075 molar eller ungefär 036 molar. Så alltså, efter att man ökade koncentrationen syrgas med ytterligare 0,50 molar och den nya jämvikten ställt in sig, blev koncentrationen syrgas 1,43 molar, koncentrationen kvävgas 0,93 molar och koncentrationen kvävmonoxid 0,36 molar.